och välkomna. Jag heter Sara Berne-Bengtsson. Jag är Managing Director för Market Art Fair. Och just den här veckan så är det 2 år sedan vi senast hade en mässa. Och det är också den veckan som Market skulle ha inträffat nu i vår. Men mässan är flyttad till 17-19 september nu i höst. Och vi vill inte lämna ett tomrum den här veckan. Så därför så tänkte vi på vad grunden till Market är. Och är väldigt glada över att kunna presentera ett samtalsprogram som heter Artist First. Och vi är ännu gladare över att kunna göra det här samtalet tillsammans med Brillo Vox. Tack Sara. Jag heter Gally Carboni och är en av killarna bakom Brillo Vox. Och det här är ju faktiskt andra gången som Market är här och gästar. Och det känns superroligt. Det är på väg att bli en tradition. Och just när vi har det här snacket så har vi en fantastisk konstnär som har kommit hit. Jag vet inte, ska jag avslöja? Ska du avslöja? Eller alla? Du får avslöja konstnären. Oj, jag får avslöja. Ja, det är Jim Thorell som jag hoppas många har sett hos Amy och Martin på Loyal. Så vi kommer faktiskt få se lite bilder från insidan från hans ateljé också. Och det här samtalet leds av ingen mindre än Jenny Danielsson som en del av våra tittare känner igen sedan tidigare helt enkelt. Och där smäller det i bakgrunden. Okej, men välkomna Jenny och Jim. Vi säger tack så hemskt mycket för introduktionen. Jim, låt oss börja med det viktigaste. Vi ska prata om dina målningar. Jag har fått vara i din ateljé. Du jobbar på. Ni kommer att få se bilder. Berätta, hur har du i studion? Vad jobbar du med? Jag har det jättebra. Jag jobbar med en serie stora målningar. Och de är detaljerade och ganska djupt in i dem när jag målar. Så att det är ganska svårt att beskriva med ett utifrån perspektiv. Stå här och säga vad det är för någonting. För det är väldigt djupt inne just nu. Och kommer väl komma ut någon gång där runt midsommar. Men det är, ja. Jag ber om ursäkt att jag inte kan svara bättre. Nej, men jag tänker, för att det finns ju vissa partier i målningarna som är sådär, som i alla fall ser oerhört snabbt utförda ut. Mm. Och så finns det andra delar som är superdetaljerade. Mm. Hur jobbar du? Jobbar du med de båda elementen samtidigt? Mm. Jag tror att öppnar bilden i små öar. Och sen så allt eftersom så växer det fram. Så det är ofta, jag tycker om att stå på ena benet tills jag känner att jag liksom hittar nästa sten. Och så flyttar jag över till den. Och sen står jag där. Och då kan det vara liksom något helt annat temperament här borta. Och sen så glider jag vidare ditåt. Så det är liksom det är som passager som tar en framåt. Tills bilden är... tills jag känner igen den ungefär där jag vill ha den. Sen vill jag inte liksom nödvändigtvis måla klart den, utan ungefär där jag känner att den där jag kan bekanta mig med den och förlora mig lite. Så där jag känner att den är så pass öppen att jag kan liksom bara se allting och få, men lite sån så fågelperspektiv. Att det... Alltså, ibland gör man ju en distinktion mellan det som är det abstrakta och det figurativa. Målare, tänker du alls på det? Är det en distinktion som du bryr dig om? Jo, jag tänker på det. Jag tror jag målar abstrakt som en figurativ målare. Jag tror att jag har nog liksom missat någonting där på vägen. Så att jag tror att jag har tänkt... Jag tror inte jag har förstått Jag tror det är många grundläggande idéer som jag liksom bara inte har lärt mig. Och sen så har jag tagit det som är intuitivt och så här, rakt för mig. Och sen så målar jag allting tills jag känner att här finns det någonting som är värt att utforska och göra klart. Liksom. Och då blir det en abstrakt bild som kanske liksom har detaljer och figuration inbyggt i sig. Men för dina målningar har ju ofta en enorm rymd. Mm. Det är som att vi kan se elementen från alla håll och det finns en expansion. Mm. Hur tar du an bildytan? Allt och så här, från punkter till stora rörelser liksom om vartannat, känner hela duken, går in, går ut. Det är väldigt liksom, tredimensionellt hela vägen ska jag säga. Alltså även när jag stannar i detaljytor en längre stund så är det som att där blir det också så här små perspektivförskjutningar och mikrokosmos. Det är som äggskalsformationer, det är som kalkylerat kakel, alltså porslinsbrickor, fraktala rörelser som jag liksom låter få liksom komma fram. Och de liksom ramar in de här stora, mera liksom, ska man säga så här, mänskliga rörelserna som liksom, flyttar den dit sådär liksom. Jobbar du i många olika material? Ja, men jag försöker hålla mig till ett i taget. Så att det ja, jag tror att jag har liksom experimenterat ganska mycket och sen så känner jag att just nu så behöver jag inte ha en överraskning i materialet. Överraskningar kan vara jättebra för att leda bilden vidare. Man får en liten gåva av att få saker att reagera på varandra. Men nu tycker jag att det är ganska bra att säga så att det här är det, det här är det, det här är en pensel, penseln ser ut så här, det här är en krita, kritan går så. Det är min rörelse som blir kanske mer central än det man får kanske gratis av en fantastisk färg typ. Så att mycket med oljemåleri är ju det är lätt att liksom förlora sig i hur häftigt det är, liksom, hur lyxigt det är. Hur är det med formaten? Hur kommer de till? Det har ganska mycket att göra med hur min kropp känns. Var liksom, om jag sitter på en liten målning så spänner jag mig liksom, och det kan man göra ett tag, men inte varje dag hela tiden, så det är ganska bra att ha en duk som kanske motsvarar ens kropp då, och då är jag ganska lång, så det blir en ganska stor duk. Men jag tänker inte att det behöver det behöver inte vara så nödvändigtvis där. Man kan ha en ännu större duk. Du kan ha en förlängning av din arm. Du kan ha en jättepensel. Liksom. Så det är inte så. Men för mig så passar det här bra att få börja från liksom, höft och ben och liksom, komma ut och så. Liksom. Men du, och hur och när får målningarna titlar? Ofta när någon frågar mig så kommer det som en liksom, eller när jag sitter ner och försöker sortera bilder kanske, när jag ska mejla iväg dem, alltså det kommer väldigt ögonblickligen och då så är det någon slags Ja, men det har blivit, från början så var det bara liksom nödvändigt ont för att man behövde sortera målningar. Liksom. Och sen så hittar man på system. Nu är det som någon slags liten så här ordgympa jag gör. Att pröva och hitta vad det är som jag ser med typ 3 ord. Du nämnde att det du jobbar med nu tillhör en serie. Mm. Förenas de över tid eller är det snarare ett uttryck som du arbetar med just nu? Jag vet faktiskt inte. Jag tror att det är nog jag har tänkt mycket på det där var jag är just nu liksom. Jag tror att jag har något resonemang över att jag beskriver en bild. Alltså att det inte handlar om liksom att det inte handlar om en dokumentation av ett här och ett nu som är liksom där man liksom går in och så lämnar man allting på duken, utan att det handlar mer om att man liksom kanske med sitt språk beskriva ett skeende, en plats, en bild. Alltså en berättelse som är större än vad som får plats på en enskild duk. Liksom. Alltså det som jag vill göra något som är liksom, det är fel att säga att jag vill, det är mer det som är där nu. Att jag upplever att det är någonting som hamnar bortom duken. Liksom. Men du, kommer målningar ur den här serien att visas på andra ställen? Än på Market i höst. Ja, det här handlar ju i... Det är jättekul med Market i höst. Jag ska göra ett urval från den här serien som presenteras där. Men jag tror att... Det handlar också om en utställning som jag gör i Düsseldorf med mitt galleri där som heter Setare. Och då är det en separat utställning som är min andra med det galleriet i september samtidigt som Market ungefär. Det handlar om att det är en tysk publik som inte är så bekant med mig och att man får man också en så här bra tillfälle att ja, men liksom att alltså, gå till botten, tala från hjärtat, prata med någon som inte kan en språk riktigt, som inte känner en så återintroducera sig. Liksom. Det tycker jag är en ganska fördelaktig position för mig. Att jag, alltså, i Stockholm så har jag någonting kanske att leva upp till. Som är etablerat en hel livstid. Att jag, liksom, nu ska ni få någonting. Liksom. Och sen så där så är det mer som att man får liksom gå tillbaka till det här, hur gör jag mig förstådd? Det tycker jag är bra. Men alltså, är det skönt det här att du har ett sammanhang att arbeta emot? Ja, jag tycker det är skönt. Alltså, jag tycker det är... kan vara olika saker som man tar med sig in i arbetet. Men jag tror att för mig så funkar det ganska bra att ha... någonting mer än mig själv att ha liksom med i föreställningen på något sätt. Att det är, som jag tänker mig till exempel personer som jag aldrig har träffat eller personer som jag redan är i ett samtal med, så är det, påverkar det liksom vad jag lägger alltså vad ska jag säga? Det är inte liksom, alltså, man säger att redan fördjup, det är ju det som är roligt om man delar upp en serie målningar i 2 utställningar där man liksom egentligen har haft samma utgångspunkt under hela arbetets gång, så helt plötsligt så är det något som att när man är en uppdelning så Tänker man kanske att det är... Det här är för någon som aldrig har träffat mig förut. Det här är för någon som är välbekant med mig. Alltså... Men mer än så tror jag inte jag tänker faktiskt. Alltså jag råkar ju veta att du har strikta arbetsrutiner. Mm. Kan du berätta om den där strukturen och vad den ger? Ja, men alltså det är ju... Jag tror att det var, jag jobbade väldigt mycket impulsigt. Och det gör jag fortfarande, men nu är ju det inom en struktur som gör då att jag kan liksom lita på att om jag bara gör det här varje dag utan att gå ifrån det riktigt liksom, så står jag till slut med någonting som jag liksom inte kanske skulle klarat av i att göra under liksom, om man säger så att du börjar i en ände så slutar du där det tar slut. Då hade man liksom kanske tagit energimässigt helt och hållet så att man tömmer sig själv totalt när man jobbar på det viset. Nu kan jag egentligen göra som att jag alltså, om jag hade skrivit hade jag kunnat skriva en väldigt, väldigt lång bok. Ja, det tänker jag mig att jag skulle kanske likna de här serierna av målningar vid. Att det är sådana, de har kapitel, de är kapitel. De beskriver en större berättelse. Så tänker jag. Alltså, i år fyller du 40. Mm. Ja. Statistiskt sett är du inte medelålders. Men det är 11 år sedan som du gick ut från Konsthögskolan Valand i Göteborg. Jag är inte medelålders. Nej, då måste man vara 45. Jaha, jag trodde jag. Men när du ser tillbaka på, hur var det att vara konststudent? Det var bra. Det var bra. Det var mycket kaos och så här, ångest och jättejobbigt också. Alltså det tärde nog på många av oss. Och ovisshet och liksom att man inte har något liksom riktigt så här, alltså ens framtidsförväntningar var ju väldigt låga liksom. Det fanns inga egentliga vägar, utan man famlade mycket i mörkret liksom när man kom ut ur skolan. Men på skolan så var man ju ganska hemtam och man hade väldigt bra, vi hade väldigt bra utbyten i Göteborg och Valand, och vi hade väldigt fria tyglar. Jag gick ut under det här BFA-MFA-systemet, men accepterades innan det infördes. Så jag hade väldigt så liksom lösa ramar för vad jag skulle liksom, möta för krav. Så det var fint på det sättet, och det tycker jag, om jag ska liksom sammanfatta konsthögskolor ur min erfarenhet, jag vet inte hur de är nu, men så skulle jag säga just det med att få ta 5 år ur ett liv och inte behöva make sense liksom. Det är jättenyttigt. En otrolig lyx liksom. Sen så kan det vara ur andras perspektiv liksom betyngande att ha 250 000 i studieskulder och liksom inte något jobb. Men det är... Får man liksom tugga i sig lite om man ska hålla på och vara konstnär, tror jag. Men och visst var det så att du inte bara bodde i Göteborg, utan du... Jag reste jättemycket, alltså jättemycket, och det tror inte jag förstod liksom riktigt hur lyxigt det var. För jag var ju liksom ung och oerfaren, så för mig så blev det snabbt normalt att man kunde bara liksom anmäla sig på någon kurs eller på något program eller något utbyte eller någonting, och så bara löste någon biljetter och sånt där, och sen så hade man studielån alltså, som man kunde leva på där. Och då så fick man ju jättebra direkt möte med folk som var från en helt annan liksom konstvärld, som precis lika liksom, vad säger man, viktig som vår egen. Alltså, och man fick ett perspektiv på det som jag tror var jättebra. Att man, där beskriver man famlar liksom i mörker. så tycker jag att man kände att det fanns många olika platser man kunde famla i och rycka på. Och det är liksom, det, man behöver inte stirra sig blind på att här finns det inga öppningar, utan det kan du göra någon annanstans. Jag tänker att en utbildning i stor utsträckning handlar om att man får experimentera och att fokusera, vilket är bra. Och man blir trygg i det man gör. Men finns det också en fara i det, i att bli för duktig? Ja, alltså... jag vet inte om det är duktig man blir. Alltså man blir väl... skicklig? Ja, men alltså, jag tror inte det riktigt händer på skolan att man blir så skicklig. Utan det är mera i efteråt. Om man då har tillhör de som har turen att få arbeta som konstnär. Och sen så kanske du får lite efterfrågan. Och så blir det plötsligt jättestressigt och du ska liksom göra en viss grej. Då kan det nog bli så att du blir lite för skicklig på att vara du. Och du glömmer bort det där med att söka djupare. Och, man vågar lita på att det finns mera än bara den här projektionen och så, som du har lyckats bli så skicklig på. Mm. Alltså tittar man på vad du har visat så är det ju snarare internationellt än bara i Sverige. Mm. Känner du dig som en svensk målare? Jag har nog prövat att känna mig som en svensk målare alltså jag flyttade tillbaka till Stockholm tror jag, så har man tampats lite med det. Och sen så jag tror jag att jag har landat i att det finns jättemånga svenska och skandinaviska målare som jag har mycket gemensamt med. Och sen så har man kanske också prövat på mer att tänka sig men det är här jag lever och det är här jag är uppvuxen, så att jag är väl en svensk målare. Men jag tror när jag var yngre så var det jättesvårt att känna att man... Då tror jag att jag var liksom intalad mig själv att det fanns någon annanstans där jag hörde hemma. Och sen så kom jag dit och så kanske jag kände att det var inte alls så. De hade helt andra ingångsvärden. Men kan du känna att det finns så att säga ett globalt nätverk av likasinnade? Mm, absolut, och det är ganska lätt att hitta det med internet nu. Att det är inte så komplicerat som det kanske var. Jag tror att Tumblr fanns när jag gick ut. Alltså det fanns när jag gick på konstskola och då var det ganska bra icke-hierarkiskt sätt att liksom hitta likasinnande. För där fanns det både liksom att man publicerade egna verk men också att det fanns en kuratoriell liksom funktion där man liksom visade vad man var intresserad av. Och då kunde man ganska lätt surfa igenom det systemet och hitta konton som var ganska så här: okej, det här är vad jag tänker och känner och ser. Och via den kulturen tror jag att man hittade också så här att ja, men det finns en handfull som jobbar med ganska mycket liksom liknande saker. Och sen så allt eftersom liksom tid går så börjar man se att de där namnen dyker upp ganska regelbundet. Och jättemånga av de liksom personerna är ju också så här folk som man kanske har utvecklat relationer till och så här känner. Men så tror jag kanske alltid har varit bara att man inte fanns internet. Alltså vårt samtal nu, det kommer ju att figurera på internet i ett sammanhang som uppmuntrar till att besöka Market i höst. Mm. Det här med att vi befinner oss ju i en tid som hela tiden erbjuder de digitala plattformarna för att berätta vad vi gör, visa upp oss. Hur ställer du till det? Det är väl inte så mycket att ställa sig till, det bara är. Alltså, det som är... Alltså ibland så känner jag jättemycket liksom att det är jättejobbigt att ha ögon på sig och att man ibland bara vill kunna stänga av det. Men så är det väl liksom för varenda person som sitter på bussen och så pillar med telefonen och känner att de borde pilla mindre eller pilla bättre. Eller liksom, att det är inte så mycket att, alltså, att hänga upp sig på, tror jag. Det bara är. Sen så tror jag att det måste vara spännande, precis som med konst. Att det är liksom, man kan ju stå och bara liksom tugga på. Och så här är vi konstvärlden liksom i singular. Och det är jätteviktigt. Kolla på det här. Och så kommer det liksom bara tråkiga grejer i flera år. Men det är fortfarande det man ska kolla på. Samma sak tänker jag med liksom internetutveckling. Ibland så står det still och att man liksom bara väntar på nästa grej som ska hända. Så händer det, så är det jättespännande. Så sociala medier liksom, alltså först med liksom så här IRC och liksom MIRC och sånt där, det var jätte spännande. Sen så liksom MySpace och de så här, liksom, tidiga prototyperna där man kunde liksom projicera sin så här persona, jättespännande. Sen så liksom, sen somnar det in lite, sen så kom, alltså tv-spel till exempel fanns ju inte lika snabbt och tillgängligt, alltså online-spelande. Det missade jag lite, alltså min generation precis lite för gamla för det, men fan, det verkar så bra. Tror du att vi är inne i en bra tid nu? Det tror jag absolut. Jag tror att det är pandemi, om man ska liksom kommentera det på något vis, så har ju det verkligen så här, vridit upp funktionaliteten av jättemycket tjänster som liksom man vet finns, men man kanske inte har applicerat dem på sitt eget liv. Och så helt plötsligt så är det, ja men, jag tänker, ja, jag handlar jättemycket med alltså material och sånt från Tyskland. Det är jättesmidigt. Jag jobbar isolerat, så mitt jobb påverkas väl lite. Fler kanske har jobbat lika isolerat som mig nu och kanske inte trivs lika bra med det. Men fler kanske har upptäckt att de tycker om att jobba så. Jag tänker, om vi tänker på digital kultur, du har ju vuxit upp med sociala medier och Tumblr. Hur tror du att det syns i dina målningar? Jag tror att det är alltså det där med alltså provinsiell särprägling, tror jag är någonting som vi har liksom fått förlora lite. Och det tycker jag, kan jag tycka är både bra och dåligt. Alltså att det, för mig så var ju det någonting som jag så här ville försaka. Och så att nordisk måleri såg ut på ett väldigt visst sätt när jag började på Konsthögskolan. Men nu kan jag ibland känna att när jag ser det så kan jag bli väldigt så här rörd av hur starkt särpräglat ett uttryck kan vara. Att det är så här är någonting som inte kan riktigt existera någon annanstans. Man behöver vara här för att förstå det. Eller om man liksom är på andra sidan jordklotet och fetischerar den här kulturen, så kan man förstå det. Men det kräver ett särintresse. Det kan jag känna att det skulle vara. Det tror jag många i min generation faktiskt liksom så här, tar tillvara på. Alltså att man liksom har nostalgi över det. Saker som är kanske så här unikt stockholmska eller unikt göteborgska. Så har man det som man vet att det finns lite kommersiellt intresse i det, utan det handlar mer om så här kulturbevaring. Liksom. Och vad gör Stockholm till en bra plats? Ja. Är det en så bra plats? Jag tycker det är en bra plats för mig. Men jag vet inte om det är liksom. Jag skulle inte rekommendera den för vem som helst. Liksom. Jag skulle inte säga så här, flytta till Stockholm längre. Jag kanske sa det ett tag. Det är ett jättetufft ställe för jättemånga. Och det är liksom också bananas liksom, ur sig Alltså hur svårt det är att få en bostad liksom. Hur mycket man måste jobba för att betala för en bostad och sånt där tycker jag är jättejobbigt med Stockholm. Sen så är det bra är väl att det, liksom, de säger att det är lagom litet, lagom stort liksom. Så jag tycker det är bra att man kan gå överallt. Jättemycket fina kyrkor. Alltså fin arkitektur liksom. Ja, och det är klart, här har du också en väldigt bra arbetsplats. Mm, det är för mig jättebra stad. Jag har jättebra med skolor och min arbetsplats och utegym så här, skitnice. det bestämmer ju inte att det är en bra stad liksom. Nej, men det kan ha det som du behöver för att det ska bli ett bra liv. Ja, absolut. Och för att det ska bli bra målningar. Ja, säkert. Jag tänkte vi ska, i alla fall de senaste 5 åren skulle jag säga, så finns det en kommersiell framgång kring dig. Mm. Vad ger den? Magsår. Nej, men det hade jag aldrig haft något mer magsår om jag inte hade haft. Det är skämt åsido, så jag är absolut inte magsår. Det ska man inte skoja om. Nej, men det är jättebra. Alltså det är jättebra att ha liksom har någon typ av att veta att man så här, att man måste inte skynda dig att säga någonting fort, säga någonting smart fort liksom, för att samtalet är, det finns någon slags så här förtroende i att även om du så här, tar en så här, jag behöver liksom tänka ett tag. Så finns det som, det finns liksom det finns kvar om du går ifrån det lite. Medan den här känslan av att man hela tiden kämpar mot att liksom halka ur. Som man då, som, det är ett jätteprekärt yrke liksom. Det är och sen så här, det som om Stockholm är en ganska tuff stad liksom. Det är jättelätt att känna att man bara, men nu måste jag liksom tänka om och det här funkar inte liksom. Det är synd. Att det ska behöva liksom mer så här kommersiell framgång för att man inte ska ifrågasätta det hela tiden. Så det ger lugn och ro helt enkelt? Men det är inte lugn och ro. Det är, alltså, lugn och ro är ju kanske man går jättemycket bättre. Men sen så jag vet inte. Lugn och ro tror jag inte jag kommer få uppleva. Det skulle vara jättefint såklart. Det drömmer väl alla om. Livet är långt. Ja. Men ja. Just nu så är inte kanske drömmer lugn och ro utan mer att få följa det här liksom hela linan ut. Att liksom ta det dit det ska, dit det kan komma. Liksom. Så. Och just nu så känns det som att man har en så här Hellraiser-lådan liksom. Att den bara har liksom börjat röra på sig, är på väg att suga in den i någon slags vortex, så att det är jättespännande. Och samtidigt så måste man ha så här 2 fötter kvar i så här verkligheten och se till att så här barnen är liksom mätta och nöjda och liksom har det bra i skolan. Så där. Så det är jättespännande och det är väldigt det är stormigt känns det som. Det är inte lugn och ro. Det låter som att det är bra. Mm, det är bra. Spännande. Men alltså Market och Brillo Vox har frågat runt lite i sina nätverk och fått fatt i några frågor till dig. Mm. Så jag tänker att vi ska avsluta med 4 frågor från publiken. Mm, spännande. Vi börjar siffrorna i dina målningar. Är det en kod? Är det ditt telefonnummer? Mm. Nej, men det är alltså det är tecken. Det är tecken. Så det är inte bara siffror, det är bokstäver. Alltså det är som anteckningar som signalerar olika saker. Alltså, och det är skulle nog kunna vara någonting det skulle kunna absolut kunna förhålla sig till liksom numerologi. Det gör det, men allting är så himla instinktivt, så att det är först liksom om jag sätter mig och googlar det i efterhand som jag kan få någon typ av fingervisning om vad det kan röra sig om. Men det är absolut, så är det ju någon slags stream of consciousness, att man liksom bara låter handen gå. Och det tycker jag är en ganska, det har liksom jag alltid jobbat så. Och sen så ibland så kanske man, om jag jobbade figurativt medan jag gick på liksom Konsthögskolan, så var det för att det fanns en, då kanske jag liksom gjorde gubbar, jag gjorde liksom kroppar, så här, följer en linje så blir det en arm liksom. Men det betydde ju inte att jag försökte berätta någonting om en arm, medan liksom vad jag ser, när jag, eller vad jag intresserar mig för i en arm kanske. Så här, vad är det där lilla väcket? Och nu kanske det är en trea, kan se ut för mig på så här, på tre olika sätt när jag liksom bara låter handen gå. Det är inte så tråkigt som det låter. Absolut. Ja. Hur är det att se på gamla målningar? Får du ibland känslan att du vill gå in och ändra? Gamla målningar som är nyligen gamla, eller gamla målningar som är gamla liksom. Det preciseras inte. Nej. Här, men jag tycker vi säger nygamla målningar. Mm. Jag tror att jag har absolut gjort målningar som är liksom i efterhand, har jag låst upp någonting i huvudet som liksom, som skulle passa för att liksom lösa den här målningen. Det är ju problemställningar liksom. Det handlar väldigt mycket om att hitta någon slags man arrangerar allting tills där det liksom öppnar sig. Och då kan det vara så att man liksom hittar ett grepp. Sen så kan det vara så att man hittar ett trick. Och det är väldigt lurigt, för det kan ju bli som en, liksom, att man, men så här ska jag göra målningar. Och så vill man ändra alla målningar så att de liknar det här, liksom, sättet som man då är väldigt nöjd med. Då är det jättebra att låta de gamla målningarna vara liksom klara. Men det är klart att det alltid är de är alltid lite öppna. De skulle ju alltid kunna liksom bearbetas. Jag tror inte jag någonsin har liksom varit, känt mig så här helt nöjd. Som att säga, åh, rör inte det här liksom. Det kommer nog vara jättejobbigt om man... Jag tänker när man är gammal, så gammal att man inte bryr sig, att man inte kommer gå omkring med liksom pensel, liksom smyga fram och måla på någonting som kanske redan förväntas vara färdigt och klart. Jag tycker det låter roligt i och för sig, du skulle smyga omkring som pensionär och ändra på målningarna. Absolut. Men du, när gör de här jättestora målningarna, står det på en pall då? Lägger de ner på golvet? Det är stegar hela tiden. Det är inte så jättepraktiskt alltid. Men jag tror att det är lite sån liksom drawing restraint. Att man, om du står på en hög stege så hamnar du liksom väldigt nära duken. Och kanske liksom bara kan inte se allting du gör. Och det kan vara bra. Så att du inte liksom blir för... så att du inte tänker liksom för tydligt om att du har en föreställning om någon slags form. Och sen så kommer du in där och ska du göra den. Och så din arm och din hand är så skicklig att det liksom blir... det ser liksom fake ut. Alltså, det är som en snygg handstil. Det är jättebra ibland liksom. Men just det där när du vill uttrycka någonting som är som inte har att göra med din föreställning om dig själv, utan du vill liksom gå bortom det. Då är det jättebra att skapa liksom begränsningar för hur du kan använda din gåva. Men då vill jag flika in en fråga. Har du någonsin jobbat med platsspecifika, till exempel väggmålningar? Mycket, alltså säkert ganska mycket om man liksom, jag tror inte jag har tänkt på det som att det är en del av min praktik, men jag tror absolut så är jag jättebekväm med att liksom bara gå in i ett rum och bara gå loss och liksom så här förhålla mig till allting som händer i rummet vi som studsar liksom på det. Ibland så har det blivit jättebra grejer. Ibland mindre bra, såklart. Men jag tror absolut att det är en ganska bra, för mig så är det en ganska bra sätt att liksom gå ifrån den här, rektangeln som liksom alltid står där. Och att liksom öppna kanske, den kanske inte tar slut här, den kanske tar slut där. Liksom. Som inte är för låst vid ett format. Hörru, vi har en fråga kvar. Vi avslutar med om du skulle vilja berätta om ditt bästa konstminne. Eller ett bra konstminne i alla fall. Jag har ett jättemånga. Men jätteavgörande. Det tar vi. Det var när jag var liten, pike, och var på Moderna Museet med min mamma. Och bara så här, miljön tyckte jag väldigt mycket om. Det var liksom de här ljusa träslagen, solen som liksom kommer in genom stora fönster, så här varmt. Och öppna ytor. Tyckte jättemycket om att liksom bara springa omkring där. Och då är dels så är det liksom Duchamps vattenklosett som jag tyckte var spännande som liksom barn att betrakta. Och sen så är det ju Brancusis ägg som är liksom slät, som har handpolerat. Alltså, inte som liksom, men det är som att den är slät av att händer har tagit på den. Och det där är någonting som jag som barn var, liksom, hade väldigt svårt att inte ta på. Så det, men på den tiden kunde man göra det. Man kunde som barn gå fram och ta på saker på Moderna Museet. Sen så, så Rauschenbergs get. Jag minns så väl hur den luktade liksom, när man liksom är nära den. Det var liksom så här stark odör av linolja som jag liksom inte förstod vad det är då. Men att det verkligen så. Jag tror att den säkert stod där fortfarande och liksom torkade. Den torkade säkert i 25 år. Liksom. Så det är ett väldigt starkt minne för mig. Vad fint, vi ska avsluta där. Tack så hemskt mycket. Tack för att jag fick komma till din ateljé och att du visar mig runt där. Det blir väldigt fint att se vad vi kommer att se på Market i höst. Det ser jag fram emot också. Ja, tack. Tack. Ni får stanna kvar. Ni kommer in. Ja, och säger tack också. Om det är okej. Jag bryter mig in i sändningen med Sara. Jag försöker göra det på något sätt. Corona. Precis. Jag kan flytta på mig. Du ska vara kvar. Jag står kvar. Ja, verkligen. Jag vill bara säga tack. Det är inte så... Nu har vi inga blommor. Jag tänker att vi är på Brillo så kanske jag och Sara kan bjuda på någon pizza någon gång. Det är väl lite mer passande. Liksom. Det låter jättebra. Det var så spännande så att jag hoppas att vi får snacka mer under pizzan. Det var en ynnest att få lyssna på detta. Ja. Jag tror verkligen att de som ser på det här kommer uppskatta det något helt roligt. Och jag tror vi kommer få väldigt många som är väldigt spända på sina verk på Market. Tack snälla. Det är vi som ska tacka. Okej, grymt. Tack. Jag har en liten bonus också. Ja. Den har jag inte tagit med dig än, Jim. Men vi hade ett snack med Ingrid Säter. Ja. Där hon sa så här, det vore så kul om man kunde få promota 2 stycken konstnärer. Ja. Som man vill sen bara göra, som liksom framhäva deras konstnärskap. Ja. Om du är bekväm med det, säg 2 stycken. Ja. Grymt. Nu. Om det funkar. Absolut. Top of my head, alltså Duda Bebeck här i Stockholm. Alltså så här, förmodligen det bästa vi har i Sverige och så här, totalt underrepresenterad. Och sen så liksom, alltså, min tjej Elin Elfström. Också så här otrolig känsla. Alltså folk som är bekanta med hennes konstnärskap är rörda av hennes konstnärskap. Det är liksom en väldigt svår, det är en ganska så här sällsynt talang att kunna liksom beröra så. Så båda de två är, jag menar så, bland konstnärer så är de väldigt uppskattade och så här kriminellt underskattade för den stora publiken skulle jag säga. Underbar avslutning. De är kriminellt underskattade. Ja, bra. Tack.